Va? Då kör vi det nu! Nej, ta det lugnt! Men du har inget kul på Hansesuke eller? Jag har ju skruvmejsen med om vi ska mjuka på honom lite. Han tar hård ut. Jävlar vad jag slog i, såg du? Ja. Fum. Nej, nu. Nu är han på något fel läge. Tog han en bild.